Hej allesammans och välkommen till en ny vlogg. Nice, det är första vloggen. Riktiga vloggen sådär. På min nya kamera GoPro Hero 4. Ja. Så, packa till. Nu ska vi få besök av Henrik i 2 dagar. Så han kommer idag och åker hem imorgon. Det är ganska kort tid, men alltså kom igen, det blir kul liksom. Han kommer med en buss från Alingsås. De har ett sommarställe där. Så han kommer med buss från Alingsås till resecentrum då. Och jag ska ta en buss till resecentrum. Och den kan vi ta en buss hem också. Så det blir riktigt nice. Så vi möts där liksom. Men jag vill inte slösa för mycket på minnet eller någonting nu. Men bara babbla massa skit i början. Utan jag tänkte att jag ska göra. Så ses vi helt enkelt på bussen eller något. Så smack. Så nu sitter jag på bussen. Jag ska helt enkelt åka upp till resecentrum och möta Henrik där. Så blir det riktigt nice. Vi ses sen på resecentrum, så ja, bye. Hej! Okej, så nu sitter vi på bussen hem till mig. Vi ska snart av. Här med Henrik. Tja! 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 Vi redigerar Twitch-videon till... Ja, till min kanal. Och vi har hoppats där ute om man ser inte jättebra. Jag har nästan lärt mig framåt. Jag är inte duktig på hållet. Om ni vill se ett litet klipp här. Oh, jävlar! Yes! Vi kommer inte skrika sådär mycket i annars. Nej. Men vi hade... Oh, den där var ju fan cool. Och det var Filip som kom på den också. Ja, det var det va. Jag har en idé hur vi kan göra. Det är jättefult. Så där, nu är vi hemma igen hos Filip. Och det var riktigt nice att bada. Och förresten, de stängde 7:an och 10:an. Så om ni undrar varför inte filmar något från det. Vi hann hoppa från 7:an. Men inte 10:an, för de stängde det. Eller vi kom dit. Alltså ganska sent på kvällen, typ 1:30 innan de stängde. Och de stängde typ nästan en timme innan. Eller de stängde 7:an och 10:an in typ en timme innan de stängde själva parken. Men vi filmade lite från 5:an, 2:an, 3:an och 1:an. Så, det var typ bara tufft, tror jag. Nu kör vi, har precis kommit hem från Aldeberg och vi har precis kommit hem från badet då. Och jag tänkte lära honom framfot. Ja. Så, visa hur du gör en framfot nu. Okej. Det första jag ser att du gör lite fel. Det är att du typ kör framfoten direkt. Alltså det är det jag ska förklara. Men du gör typ för snabbt typ. Ja. Visst, den här videon kan ju vara bra för er som vill lära er framfot också. I alla fall. Du ska liksom inte köra volten direkt när du liksom hoppar, utan du ska försöka vänta lite. Här uppe. Och då ska du köra volten, okej? Okay? Så du kan hoppa upp först och sen kör volten. Okej? Okay. Oh! Det var ju typ nära ju. Oh, shit. Jag hade varit så nära.
är ju. Men jag kan göra det positiva, men tips med armarna. Lyfta med armarna. Håll dem typ här uppe hela tiden. Så. Ja. Sen drar du liksom med armarna. Så. Tips med kör från fart på. Så. Så ska vi gå och lägga oss. Klockan är typ 12. Och just det, vi har börjat på en egen låt faktiskt. Ja. Det är ganska roligt faktiskt. Den blir faktiskt helt okej. Ja, men godnatt. God morgon! Så, nu är dagen efter och ja, vi har vaknat. Och vad gör vi nu? Vi håller på att göra en låt! Woo! Så vi berättade om det förra... Igår alltså. Vi har hunnit faktiskt. Just nu har vi kommit till 1:24 sekunder. Ja, så 1:24 sekunder. Ni kan få höra lite. Blev två. Råkar köra två. Vad du säger? Snyggt. Det är snyggt alltså. Fast jag har lärt han så att jag ska få lite cred också. Så nu är det dags att ändra på det här. Så nu tänkte vi dra vi tänkte gå till ICA och köpa lite glutenfri pasta, ketchup och tvål. Så Filip borde komma snart. Så där nu har han kommit och vi ska när som helst gå till affären. Nu har vi först lyssnat på låten, men också vi startat en ny kanal. Jo, den heter Hejdå. Vi skriver det här. Vi skriver så här. Oj. Kastar du den? Jag tappar den. Okej, så hej vloggen, nu ska vi så här spela in, vad heter det? Ni kan se lite här hur det ser ut när vi spelar in podcast. Ja, precis, jag tänkte. Eller det brukar inte se ut så här, men... Nej, det brukar verkligen inte se ut så här. Det brukar se ut som... Eller jag brukar sitta så här. Men du brukar sitta så här fast hemma hos dig. Ja. Och nu tänkte vi börja med podcasten. Jag ska bara komma på en fråga. Och så kollar vi in den nu. Ja, just det. Ett, två... Det är din kanal. Tre. Hej allihopa och välkommen till en ny podcast!
Så vi hade inte bestämt att vi skulle göra sådär, men vad heter det? Som ni ser så ser ni oss nu. Det brukar ni inte göra. Men vi tänkte köra ett litet specialavsnitt sådär. Nu får ni inte se mer. Det är kul att vara här. Hej då. Hej då. Ja. Ja. Hej då. Ja, men vad tycker du om nu när du har varit här? Det var kul att göra en låt. Han lärde mig framåtvolt. Jag hoppade från sjuan. Jag gjorde volt från ettan. Ja. Så det var... Du har gjort mycket. Ja, jag lärde mig mycket. Ja. Mina mål när jag kom hit var att hoppa från sjuan. Och göra framåtvolt från ettan. Inte att göra en hel låt. Nej, det var inte mitt mål heller faktiskt. Men den blev riktigt bra. Ja. Och men helt seriöst nu, tack så mycket för att ni kollar på den här vloggen. Det är jättekul att ni kollar. Ja, kul helt enkelt. Vi ses i nästa video. Och ja, när den här videon kommer ut är det antagligen tisdag. Hoppas jag. Jag ska försöka redigera färdigt den idag. Kommer nog inte gå, men jag kan testa i alla fall. Men i alla fall, vi ses i nästa video. Och så hörs vi. Hej då.